äckligaste grejen ligger här uppe. Du kan tänka dig den äckligaste jävla kötten någonsin vet. Jag tänker bara på den äckligaste fettan jag vet som bor i Lund. Skålen. Klara jag. Fan. Alltså fan vad jag vill spy. Ja, men spy då. Vänta, hur gammal var hon? Tryck fingrarna i halsen. 190. Ja, 12. Ja. Sa du 12? Ja, det är CP! Hon var tjock och hon var CP. När hon var 12 och hon var 90 och Du vill inte upp. Jag vill få upp det, men det vill kör fingrarna av sig din fitta! Ja, men det går inte jag sa till på morgonen. Ska jag köra min? Fuck, jag skrattar nu så. Leve! Vänta på mig. Det är bra. Kom igen, en gång till. Vad fan har hon käkat? Åh! Stå i gräset! Ew! Ew! Oh my god! Okej, att jag kräkar och sånt med Ett aldrig mer dricka med Kristoffer. Vet du hur sjukast är att jag känner ingenting av detta. Men det är bara det att jag står och kräker med en jävla... Men du, Levag, trilla inte i det. Vänta lite. Där kommer. Eller? Vad är snusen eller? Ew! Fuck it. Jo, du kan lätt... Här är pizza. Du kan lätt börja filma typ... Och vi får törr. Blair Witch Project eller något. Ja, fan, jag har spytt på de här skorna med. Just som har papper med sig. Jävlar! Vad typ 20 centimeter hög. Det sjukaste är att det här är elevers mästerskap. 20 centimeter hög och så har en gräsmåla. Det är ju inte manligt att spy på det. Kör gammal sig. Fan, gå bort han. Jag vackar. Ja, här så. Men för fan. Fan, gå alla sig och ge mig dem så skulle jag bjuda på det. Leve! Vill du handla sig? Hallå. Vad hette jag heller för? Jag har typ 4 till. Fan vad lugnt. Jag var någon blåsa. Du får fan röka sista. Jag skiter, jag måste... När jag sa till.